här har vi frukostbuffén. Jag är verkligen imponerad hur mycket frukt de har här. Det är ju, jag lever ju som en kung liksom. Och papaya, min favorit. Yes, jag är på promenad här upp för bergen på Teneriffa. Snacka om att vi har gått långt nu, hela berget upp här. Titt, här har vi toppen. Oj, det bara går på. Och jag har klocks på mig också. Jag har skoskav. Gött. Här har vi såna här fina kaktusväxter och kaktusfrukter då. Så att de är jättegoda. Man ska alltid ha med sig kniv vart filmar man än går. Nu? Ja, nu filmar jag dig. Varför? För att du ska vara med på film. Det är väl kul. Vi ser här. Det är så himla härlig konsistens på en, om man inte får kärna då liksom. För kärna är lite jobbiga att tugga på, men men annars, jättegott. Jättegott. Kolla här borta så har vi mandelblom och de luktar ju verkligen helt fantastiskt. Kolla vad fina. Nu blommar det för fullt. Skulle verkligen haft en nötknäckare med mig nu. Nej, mandlar kanske inte vill bli uppätna. Åh, till slut så lyckades jag. Nu ska jag smaka en bit här också. Det smakar verkligen färskt, alltså typ lite sött. Jättegott verkligen. Så då är vi på en fruktaffär här. Kolla vad mycket god frukt det är. Och papajerna. Halleluja. Och sådana där godingar och guava, cherimoya. Oj, oj, oj. Så går vi in. Kolla här liksom. Det är helt otroligt. Varför finns inte detta hemma? Okej, vi odlar inte detta hemma nu på vintern. Men ändå liksom. Man saknar ju lite sånt här. Kolla här. Och de här avokadorna är ju helt fantastiska. Då var det dags för lunchen här. Vi har papaya, banan, cherimoya. Och här har vi en ny frukt. Den heter pepinomelon. Så det ska bli jättespännande att prova. Nu så ska jag prova den här frukten. Och eftersom jag inte har provat den innan så vet jag inte riktigt hur den ska vara när den är mogen. Men jag misstänker att det är som en vanlig melon. Att den ska vara lite så här, lite mjuk. Och jag antar att det är bra att skära den på längden också. Som jag brukar göra med vanlig melon. Och sen äta den med en sked. Så det tänkte jag prova att göra nu. Så att vi får väl se hur den ser ut inuti. Som ni ser här, väldigt, väldigt små kärnor. Jag tror jag nästan kan äta dem faktiskt. Oj, det luktar pumpa. Så att jag provar väl, jag provar lite utanför kärnhuset här för att se hur smaken är. Så att skål på er. Mm. Det smakar lite pumpa också. Det smakar lite som en, någon typ av galliamelon som inte är så söt. Och med en väldigt mycket smak av pumpa. Konsistensen är likadan som en typ sötmelon, liksom, honungsmelon eller galliamelon. Jag tänkte smaka kärnorna här också och se om de går att äta. Wow! Kärnorna smakar gurka. Det här var riktigt häftig frukt. Så att det här borde vi köpa in hemma i Sverige tycker jag faktiskt, för det här var riktigt gott. Och det är säkert väldigt nyttigt också, eftersom vanlig melon är väldigt nyttig. Så vill man ha melon, men inte vill ha så stor melon. Jag vill ha en liten. Det här är ju helt perfekt. Yes! Okej, det här var en av de häftigaste grejerna jag har sett. Puerto de la Cruz i Botanical Garden är det som vi är nu. Bananas. Matbanan. Coffee beans. Här har vi macadamianets träd. Wow. Svart strand. Här har vi fruktbordet. Och ni vet när papajer har lite mögel då brukar de ha extra djup smak. Och den här är helt perfekt här. Och man kan se också att de är nyplockade för att stammen är fortfarande liksom grön. Och här har vi fantastiska avokado och en tomat också. Och röda bananer har ni sett. Och jag ska prova dem här nu också. Så, nu ska jag testa en röd banan för första gången i mitt liv. Det här ska bli jättehäftigt.
öppnar den här. Lätt att öppna. Den är lite mer orange än en vanlig banan. Jag vet inte om ni kan se det, men jag ska prova att bita i den också, så får vi se hur den ser finnas i och hur den smakar. Wow! Riktigt djup banansmak. Nästan lite åt, kanske lite päronton i den. Den var jättehäftig, alltså lite sötare också. Det här ska ni verkligen testa om ni är utomlands. Jag tror det här var en av de godare bananer jag ätit faktiskt. Tumme upp till den. Så, nu ska jag testa den här lilla söta frukten och den heter kanistel eller yellow sapote. Och jag tror att det är den frukten som man också gör lökumapulver av, så det ska bli spännande att prova. Så att jag öppnar den. Oj! Wow! Den ser ganska torr ut, men det här ska bli väldigt kul att testa tycker jag. Ni ser på kniven här också. Det ser ut som typ äggröra. Som en ägggula skulle man kunna säga i konsistensen. Oj! Ja, då ska vi testa här. Se hur den här frukten är. Och den är verkligen som en ägggula i konsistensen. Jättehäftig. Lite som en väldigt, väldigt fet avokado skulle man också kunna säga. Väldigt torr, så vi ska se hur den smakar här också. Den smakar faktiskt lite som lökumapulvret, men mycket godare. Jag tror att det här är en av mina favoritfrukter nu faktiskt. Den var otroligt god. Det är precis som man sätter tänderna i ett bakverk liksom. Oj, oj, oj. Tumme upp alltså. Så, nu är vi på väg till en veganrestaurang här. La Casserola, så det ska bli väldigt spännande. Lite Italien-inspirerat och de ska ha slow food också. Så att, det innebär att de alltså lagar maten direkt från grunden när man är där. Så här har vi menyn. Så, här har vi menyn på engelska då. Jag ska ta en kikärtssallad fast utan kikärtor och broccoli istället. Och sen så ska jag ta aubergine parmigiana någonting fast utan parmesanost. Så det ska bli jättegott. Så, nu är jag tillbaka från restaurangen och det var otroligt gott. Och jag kan verkligen tipsa er som åker till Teneriffa att besöka den restaurangen. Den är så otroligt bra verkligen. Det är väldigt spanskt, det är många spanjorer som går dit och man känner att det finns någon typ av community där inne också. Sen är den Italien-inspirerad eftersom det är en kock som är från Italien. Och han är så otroligt duktig och han gör väldigt mycket improvisation, han kör lite vad han känner för, följer inte menyn riktigt, och vilket jag gillar jättemycket. Och man kan komma med önskemål, som till exempel jag sa att jag inte vill ha någon olja i maten, och då fick jag min mat oljefri också och den var fortfarande väldigt, väldigt, väldigt god. Så det var verkligen positivt överraskad av. Sen också så beställde jag en sallad med broccoli sa jag, och jag fick en stor skål med broccoli och massa pesto till, så att det var jag ju väldigt glad över, för det var jättegott verkligen. Den peston var helt fantastiskt, även om den var utan olja. Så det är inte bara jag som kan göra pesto utan olja verkar det som. Men i alla fall, sen så också beställde jag en stor, det var som en stor tomatgryta blev det med massa aubergine i, och den var helt magisk. Alltså, jag har ätit många goda tomatsåser, men den där var typ en av de godaste tomatsåserna jag ätit i hela mitt liv. Fantastiska råvaror verkligen, och det är så mycket de gör i Italien, de har jättebra råvaror, få ingredienser, cleant, inga krusiduller eller konstigheter, laga maten från grunden, och det är det jag verkligen gillar med den här restaurangen. Så att det var helt fantastiskt, och beginnen var så här perfekt bakad också, inte överbakad men ändå inte liksom underbakad om man säger så. Och mycket basilika, färsk basilika var det i grytan också, så att det var så otroligt gott verkligen. Så att nu så börjar dagen lida mot sitt slut och jag hoppas verkligen att ni har gillat videon. Tryck gärna en tumme upp och glöm inte heller prenumerera på min kanal, så ses vi till nästa video. Ha det så bra, hejdå!